Idag får ni följa med oss när vi ska ha kalas. Alltså släkting kalas. Och jag och Theo. Och ni ska följa med oss. Så häng med! Först ska jag på ett annat kalas. Det är Alvas. Hej. Vart ska du? Leos lekland! Vad har du köpt till henne då? Vattenpärlor. Eller mamma har köpt vattenpärlor. Har du med det? Ett kompisarmband som jag har gjort. Eller tog. Nej, eller... Jag tog hemifrån. Och jag har exakt likadant. Och en ring. Så det är det. Och ett kort såklart. Den här får jag på sen. Det är regnbåge. Nu kan vi se. Sen ser den ut och sen ut på boxen. Sen ser den ut en liten. Nu har jag lämnat av Selma på Leos lekland. Sprungit in på Coop och köpt några små grejer som behövdes till kalaset. Så nu ska jag åka hem och fortsätta förbereda för att gästerna kommer klockan 4. Theo och Christian är på simskola, så de hämtar Selma sen när hon slutar här 3:15. Så det blir bara hem, byta om och göra sig redo för nästa kalas som alltså blir hemma hos oss idag. För släkten. Så ja, rullar vi hemåt helt enkelt. Okej, hörni. Jag kommer hem. Och jag håller på och röjer. Och det börjar bli väldigt fint här hemma. Börjar känna mig redo. Jag håller på att vattna här. Selmas rum är inte städat. Jag försökte städa det i förrgår. Då såg det ganska fint ut på sina ställen. Men jag måste bara visa. Vi har gurkor här inne. Så idag skördar vi vår första gurka. Supergod. Jag har försökt få Selma att städa sitt rum nu. Och jag hjälper till. Men alltså hon, så fort vi ska börja städa så är det som att hon hittar nya saker. Bara, men gud vad kul. Nu börjar jag leka istället. Men jag vet att hon kommer få en present idag. Som hon kommer bli överlycklig över. Och den här presenten behöver ha ett bra ställe att bo på. Och kanske ett rum som inte är så stökigt. För jag tänker att om den smiter eller om man leker med den så är det bra om det är lite fritt på golvet så att den inte kommer bort. Jag ska inte avslöja vad det är än. Där ni får fortsätta kolla på videon om ni är nyfikna. Men då kan man inte ha det som hon har det nu. Så jag tänker att jag gör ett städryck. Och så håller vi tummarna för att hon håller det den här gången när hon kanske har lite större anledning att göra det. Men i övrigt så har vi kommit så här långt. Dada, fint i hallen. Vår älskade kökssoffa vi har här i vardagsrummet. Som alltid är belamrad med saker. Vardagsrummet. Jag har torkat byrån och jag har vattnat blommor och gurkor. Och fixat så att här kan man sitta och fika. Titta vad prydligt. Köket. Ja. Där har kommit hit en legobil. Och sen så blir det lite fruktsallad. Jag har en kladdkaka i kylen. Och sen har jag gjort en paj. Och så blir det lite glass. Så det blir nog bra. Jag börjar känna mig ganska redo. Men Selmas rum är ju
det som just nu är stökigast. Så jag fortsätter där. Sen ska jag göra rent handfatet. Nu har jag städat färdigt och jag ska förbereda lite fika. Jag har skurit upp lite melon, ananas, vindruvor och nu ska jag vispa grädde och sen ska jag göra lite såna fina spritsningar på kladdkakan så att den ser lite mer festlig ut än bara vara så där brun och tråkig. Och jag har förberett kaffe så ska jag ta fram lite tallrikar. Skedare, muggar och så. Sen är det väl redo för gästerna att komma. Och jag känner mig inte dugg stressad. För klockan är bara 2:30. Och de kommer väl 4. Så att det är... Jag hinner sätta mig ner och andas lite också. Det känns ju fantastiskt. För annars brukar det vara ganska stressigt när man ska förbereda kalas. Kan ju då också vara för att jag är själv hemma. Och så går allt mycket fortare än om det är 2 barn som också stökar ner och rycker och drar igen hela tiden. Så att... Det kanske är därför det har gått så smidigt också. Men så nu kör vi lite gräddvispning och spritsning. Det är ju fantastiskt kul. Alltså, jag älskar att baka. Och jag har gjort det väldigt mycket i vintern. Jag har ett supertips när man ska spritsa. Man har den här tyllen. Jag valde den här. Det är fin. Så tar man, det här är en sån här engångsspritspåsar, så lägger man den här i. Så, längst fram på insidan. Här har jag sett någon sån här superkock gjort. Sen tar man saxen. Och så skär man av plasten. Då sitter den så där. Sjukt smidigt. Istället för att klippa hål först och sen stoppa i den här. Och så bara, det blev för litet hål. Det blev för stort hål och så man får ta en ny påse. Så det här. Här är i alla fall kakan. Det är en äggfri kladdkaka heter det, jag ska säga. Hade du kul på Leos lekland? Ja! Nu kommer snart gästerna hem till oss då. Ja! Vad gör du när du går och väntar? Jag kan leka. Vad gjorde du nyss då när du gick och var och vänta? Hängde. Lekte av. Hängde och slängde. Kan jag visa? Ja. Hängde och slängde i en gardin. Nej. Och sen kan jag göra en där. Du har energi kvar fast du har varit på Leos i 3 timmar. Ja. För pappa. Och ni var i rymdrummet, var det så? Ja. Mm. Hej, Tigge. Är du på kalas? Ja. Mm. Är det Tigge som fyller år? Och Selma sen också. Där. Ja, där uppe är de och leker. Det är Selma och Theo där uppe. Var det god? Vilken dag? Shabbat och Pai. Shabbat. Sen är det bara ingen ordning. 2. Jag armbågade dig och sa typ förlåt. Schysst.
Oj, vad läskig. Oj, hunden. Oj, vad läskig. Ja. Första gången jag fick skvita. Ja. Nu ska vi ge paket till Theo. Grattis. Sen är det ju någon mer som fyller år snart. Men vi hade inga mera inslagningspapper, Selma. Vi fick ta en flyttkartong. Men vi hade silvertejp. Ja, det hade vi. Silvertejp är bra. Det är bra. Ja. Hur ska du öppna den där? Jag vet inte. Nej. Riktig hamster där. Jag tror att det är Lea där. Jaha, du tror att det är Ellas hamster? Nej, det är en annan. Det är en helt ny. Va? Kolla lilla hamster. Det är Selma hamster. Var är den? Hur ska man ta bort den här? Ja, precis. Pappa kanske kan lyfta ur buren. Ska jag lyfta ur? Eller sätta. Men wow, vilken gud vad fint den var. Och sen så är det den här. Den ska egentligen sitta så, men vi fick inte plats med den. Och sen här har jag och min kompis gjort en lista på namn till på ett förslag. Vad gullig. Jag tror Sigge vill jag bara ta på. Ja. Åh, vad är det där då? Korkade maskar. Ja, perfekt. Korkade maskar. Som att jag var helt. Här i är det som lite godis. Nej men gud, det kommer inte ut. Så nu, i början så ska man inte ta dem så här, utan man ska försöka locka dem. Så man ska ha lite... Man ska ha lite i handen och så stoppar man ner handen så tar en godis där eller en torkad mask. Men du också titta. Eller pinchen. Eller vad är det? Kan den få komma fram? Nu kanske hon är jätterädd. Eller kommer hon? Den kommer inte. Ja, titta. Och så håller du still bara. Hej, nu går du dig fram. Och titta, det var en maska. Vad är kul. Mamma, mamma, skulle du få pinchen? Vad duktig det är, Selma. Vad fick du? Målvakt, hon vill ha din tumme, eller? Till och sockermassmaskin. Du får snurra tills det kommer så får du fortsätta. In med den lite. Hålla lite längre in. Nej, det är jättefint. Den stor sock har vi aldrig fått till. Va? Fram med, du måste fram med den lite. Så. Wow. Det är jättebra. Nu får du börja snurra på. Lala! Oj! Vad snabbt jag går! Kan man göra det? Vad fin den lilla där! Ja! Sitta där! Kan man göra det? Min var också bra! Det finns stora små steg. Det var en mindre räknteknik. Jag tror att Ella har jobbat i sockervadsfabrik. I got skills. Jag får. Varsågod.
Selma. Nu ska du sova. Men vad var det som hände idag? Och kalaset egentligen? Alla hade kommit förutom med Maxine eller Edvin. Men de hade kommit med en sån här flyttekartong. Ja. Och den var stor. Och sen så kom de in och jag öppnade. Det var en hamsterbur. Mm. Och jag trodde att det var Lea. Men Lea det är doms hamster. Deras, ja. Men det var, jag hade varit och köpt den. Så de hade haft den hamstern i 3 dagar. Innan var jag drömt mig. Mm. Och den var helt ny. Mm. Men den såg likadan ut som Ella hamster. Så du trodde först att det var den. Och den är helt svart, lite vit på magen och lite rosa nos. Men du var ingen pirrig över att du nu är en hamsterägare, eller? Hamsterägare. Det var ju sådana här djur. Och alltså, de är vakna så här på, vad heter det? På nätterna. Ja. Vi får se om den ute och springer i natt. Alltså de låter liksom så här gnistiga. De här. Eller? När vi har tagit hand om din hamster några dagar. Och kanske gjort, vi ska försöka göra en lite tam och den är hemma stad och, mata den lite. Vi ska mata den lite i handen först och vi ska inte ta upp den och den ska få liksom göra sig hemma stad. Och liksom så kanske vi känna kan sig så att den är trygg. Mm. Att den inte blir skrämd och den känner sig, men här bor det snälla människor. Vet du vad jag tycker vi gör nu? Jag tycker vi kan bestämma att vi bestämmer att vi kan filma ett avsnitt där man får se hamstern och buren och vad vi matar den. Vi tänker att vi kommer filma ett avsnitt sen där ni får se hamstern. Ja, och då kanske den på torsdag. Ja. Där kan man. Vi ska inte bestämma någon dag. Utan vi känner när den är redo att komma ut så kan vi filma lite. Ja, nej, vi kan. Så får ni se den. Okej? Okay? Ska vi säga tack för idag och det här kalaset då? Hej då. Med en riktigt spännande överraskning. Hej då. Är du trött, älskling? Mm. Hej då, sov så gott om ni ska gå och sova. Hej.